Idag ska ni få höra på en till ljudbok och ni kan träna att läsa, träna uttal. Jag har valt en bok av Ivar Arosenius. Det här är en av mina favoritböcker när jag var liten. Den heter Kattresan. Det finns undertexter på över 100 språk. Och i slutet finns en gloslista uppdelad på verb, substantiv, adjektiv och braha-ord. Om ni först vill lära er orden så kan ni titta i beskrivningen. Jag har lagt dit en tid så ni kan hoppa dit. Då börjar vi. Den här boken är skriven på rim. Det innebär att orden rimmar på varandra. Lillan gick på vägen ut, mötte där en katt. Blev så rädd att hon hävde upp ett tjut. Katten sa jam. Jag är snäll och tam. Jag är snäll och inte stygg. Du får åka på min rygg. Lillan satt sig genast upp. Det bar av uti galopp. Lillan var så glad, så glad. Katten sprang så bra, så bra. Snart så mötte de en tupp. Lillan skrek, se upp, se upp! Och han blev så rädd och sprang hemåt till sin tuppmadam. Sedan mötte de en gris. Han blev skrämd på samma vis. Och han blev så rädd, så rädd. Kröp ner uti sin grisebädd. Sedan mötte de en gås. Han blev lika rädd förstås. Han blev så rädd så han blev blek och sträckte på sin hals och skrek. Sedan kom de till en å. Katten sam med lillan på. Fiskarna i vattnet sam. Mycket rädda om varann. Lillan hon kom snart i land. Plocka blommorna på strand. Sedan mötte de en ko. Det blev farligt må ni tro. Kon den ropte mö och sprang. Rakt mot katt och lilla fram. Men lillan slog med piskan klask. Kon den fick så mycket dask. Sen mötte de en krokodil. Katten sprang liksom en pil. Den ville äta lillan upp. Men katten rädda lillans kropp. Ty katten sprang så fort så att ingen kunde få den fatt. Krokodilen grät så mången tår. Han led utav en hunger svår. Men lillan skratta och var glad att den ej kunde lillan ta. Sedan mötte de en häst. Han var klädd i blommig väst. Stövlar hade han också. Men svansen, den var det inget på. Sedan mötte de en kalv. Han blev så rädd så att han skalv. En gubbe kom med näsa blå. Och han var klädd i kalikå. Han var så hemsk, så ful och stor. Så katt och lilla skrek på mor. Men katten satt iväg i språng. Och gubbens näsa blev så lång. Sedan kom de till en stad. Där stod husen ra i ra. En polis gick av och an. Blanka knappar hade han. Och hans kläder, de var blå. Och han var så viktig så. Sen fick de se en fru så skön. Klädd uti en klänning grön. Och uti en droska satt kungen själv så trött och matt. Två lakejer stod bak.
Kusken satt på droskans tak. 4 hästar drog och brott. Droskan hem till kungens slott. Katten sprang så fort, ända fram till slottets port. Katt och Lilla stod och neg, när kungen ut ur droskan steg. Och när han fick Lillan se, blev hans mun så glad och bred. Och han sa till en lakej: Hör du Karlsson, skynda dig och gå efter något gott, saft och kakor och kompott. Lakejen sprang i slottet in och kom tillbaka som en vind med saft och kakor och kompott och mycket annat smått och gott. Lillan mumsa med besked. Katten, han fick smaka med. Och de blev så mätta så de inte orkade att gå. Katten åt så att han sprack. Lillan skrek och ropte ack. Men kungen tröstana och sa: Vi ska göra katten bra. Och en skräddare kom strax med en nål och tråd och sax. Och han började att sy. Katten skrek i himlens sky. Men snart så var han frisk och kry, precis som om han varit ny. Men de var så glada så. Nu kunde katten återgå. Och så sade de adjö. Katten sprang så han blev röd. Och så kom de hem till mor. Där blev glädjen mycket stor. Men de var så trötta så. De genast somna bägge två. Och de sova nu så gott efter allt de genomgått. Och så var sagan slut. Här kommer orden till Lillans kattresa. Det är 47 verb. Kattresan är mest skriven i dåtid i preteritum. Och jag skriver först verbet i grundform, sen i preteritum. Jag har även med nutid om det finns. Och sen förklarar jag vissa verb. Först säger jag grundform och sen säger jag preteritum. Bära av. Bar av. Bli. Blev. Börja. Började. Dra. Drog. I den här berättelsen så finns även drogo med. Det är faktiskt pluralformen utav preteritums drog. Det var flera hästar som drogo. Det slutar vi med på 1960-talet ungefär. Pluralformer på verb. Få. Fick. Här finns även presens med. Får. Få fatt. Genomgå. Genomgick. Här finns även genomgått som man kan sätta har och hade framför. Gråta. Grät. Gå. Gick. Göra. Gjorde. Ha. Hade. Häva. Hävde. Just här sa de hävde upp. Komma. Kom. I den här texten finns exemplet kom tillbaka. Krypa. Kröp. Kan. Kunde. Lida. Led. Mumsa. Mumsade. Möta. Mötte.
niga, neg, orka, orkade, plocka, plockade. Här finns en variant med. Den där apostrofen är till för att visa att man har tagit bort plockade, att man har förkortat det. Ropa, ropade. Här är en gammal form av ropade. Man kunde säga ropte. Rädda, räddade. Här har de också tagit bort räddade. De har tagit bort de och satt dit en apostrof. Säga, sa. Man kan både använda sa och sade. Men det vanligaste är att vi använder sa. Simma, sam, sitta, satt, sätta, satt iväg, sätta sig, satt sig, se, såg. Och sen har vi ska som är futurumformen. Själva, självde. Men man kan både säga självde och skalv. Skratta, skrattade. Och i boken har de förkortat det med skratta och en apostrof. Skrika, skrek. Skynda sig, skyndade sig. Slå, slog. Smaka, smakade. Somna, somnade. Sova, sov. Spricka, sprack. Springa, sprang. Stiga, steg. Stå, stod. Här är också en pluralform där man kan säga stodo. Men som sagt, det slutade man med på 1960-talet. Sträcka, sträckte. Sy, sydde. Ta, tog. Trösta, tröstade. I den här texten så säger de tröstanna och det står för tröstade henne. Så henne blir bara na i det här fallet. Tröstanna tröstade henne. Vara, var. I texten så har de förkortat var med bara var. Sen kan man säga har varit eller hade varit. Vilja, ville. Åka, åkte. Äta, åt. Det finns alltså 63 substantiv i den här lilla berättelsen. Jag kommer ta upp både singular och plural. 80% av alla substantiv är en ord. Och bara 20% är ett ord. En blomma, blommor. En dask, det är som en liten smäll. Daskar. En droska, droskor. En fisk, fiskar. En fru, fruar. Galopp, det är ju när hästarna galopperar. Ja, han satte av i en galopp. Men man brukar inte använda det i plural. Samma med en glädje. Man använder oftast inte det i plural. De är oräkneliga. En gris, grisar. En grisebädd, grisebäddar. En gubbe, gubbar. En gås, gäss. En hals, halsar. En himmel, himlar. Här vill jag ta med hur det ser ut i bestämd form singular.
Det är en himmel, men just den där himlen. En hunger brukar vi inte heller ha i plural, utan den räknas som oräkneliga ord. En häst, hästar. En kaka, kakor. En kalv, kalvar. En katt, katter. En klänning, klänningar. En knapp, knappar. En ko, kor. En kompott, kompotter. En krokodil, krokodiler. En kropp, kroppar. En kung, kungar. En kusk, kuskar. En lakej, lakejer. En mor, mödrar. En mun, munnar. En nål, nålar. En näsa, näsor. En pil, pilar. En piska, piskor. En polis, poliser. En port, portar. En rad, rader. Men här i den här berättelsen så säger de att husen står ra i rad. Husen står rad i rad. Men det är förkortat. En rygg, ryggar. En saft. Men man säger oftast inte det i plural. En sax, saxar. En skräddare, skräddare. Den ser likadan ut i singular och plural. En sky, skyar. En stad, städer. En stad säger de i boken, men då har de förkortat stad till sta. En strand, stränder. En stövel, stövlar. En svans, svansar. En tråd, trådar. En tupp, tuppar. En tuppmadam, tuppmadammer. Madame är ju egentligen det franska ordet för fru, men man kan säga det på svenska också. Det var en riktig madam. En tår, tårar. En vind som blåser, vindar. En väg, vägar. En väst, västar. En å, åar. Sen kommer ett-orden, och väldigt många ett-ord som slutar på konsonant ser likadana ut i singular och plural. Därför skrev jag flera framför, så att man verkligen ska se att det är plural. Ett besked, flera besked. Ett land, flera länder. Ett slott, flera slott. Ett språng, flera språng. Ett tak, flera tak. Ett tjut, flera tjut. Ett vatten, flera vatten. I bestämd form så säger man vattnet. Ett vis, flera vis. Och så finns det två ord med. Det ena är kaliko. Används inte jättemycket idag, men det är ett slags bomullstyg. Och kläder som man använder i plural. I singular kanske man säger ett klädesplagg. Här kommer adjektiven i Lillans kattresa. Blank, blek, blommig, blå, bra.
bred. Men här i texten så säger de bara bre. De har tagit bort det. Farlig, fort, frisk, ful, glad. Men här i texten så säger de glad. Man säger god vid n-ord och gott vid ett ord. Grön, hemsk, klädd, kry, lång, matt, mätt, ny, rädd, röd. Men i berättelsen så säger de rö, ta bort det. Skrämd, skön, snäll, stor, stygg, svår, tam, trött, viktig. Sen kommer alla de här små orden som kommer emellan, som är ofta ganska svåra att komma ihåg. Det kan vara prepositioner och adverb och konjunktioner, men de är kluriga. Här kommer bra ha-orden. Allt, annat, att, av. I den här berättelsen så säger de att han går av och an. Då går han fram och tillbaka. Ofta så stavas an med bara ett n. Men inte i den här berättelsen. Bägge två. Där. Efter. Fram. Förstås. Genast. Hem. Hemåt. I. Ingen säger man vid n-ord och inget säger man vid ett ord. Inte. Iväg. Liksom. Med. Men. Mycket. Mycket. Men ofta så uttalar man inte t, så man säger bara mycket. Många. I den här berättelsen så säger de mången istället för många. Ner. Nu. Något. När. Och. Också. Tänk på att och stavas med h och också stavas med k. Om. Precis. På. Rakt mot. Samma. Sedan. Här har de förkortat sedan med sen. Man kan säga bara sen för sedan utan att ha apostrofen där. Snart. Som. Strax. Så. I den här berättelsen så finns så med som ett förstärkningsord. Så bra. Så glad. Så att. Till. Tillbaka. Upp. I den här berättelsen använder de ibland upp och ibland upp för just upp. Ur. Ut. Utav. Uti. Ända fram. I en liten saga så finns det otroligt många ord. Därför, för att lära sig svenska, så är det bra att börja med sagor. Det finns många verb, många substantiv, många adjektiv och många bra ha-ord. Jag håller även på att jobba på en lite längre bok. En sån där bok som kanske tar 10 timmar att lyssna på. Gå gärna med i min Facebookgrupp Svenska för nyanlända och i min Instagram Svenska med Marie. Kom ihåg att det finns över 100 undertexter. Fortsätt att läsa så ses vi i nästa bok. Vi kan ses på söndag också med söndagsfika med Marie. Hej då!